heter Anna Häger och jag bor i Hammarland där jag också är uppvuxen. Idag så jobbar jag på ett startupbolag som heter Flexens med projektet Smart Energy Åland och där jobbar jag som, hur ska man sammanfatta det? Jag jobbar med medborgarinitiativ och samhällsdialog. Så jag är med och låter alla ta del av samtalet i hur en omställning för energi ska gå till. Att det inte bara är de i toppen som snackar om saken utan även att de som faktiskt är ute i samhället, gemene man, vardagshjälten också finns med och faktiskt får ta del av och ge sin sida och sina synpunkter av det här. I mitt arbete så ser jag liksom att det finns så oerhört mycket som den enskilda personen, den enskilda aktören eller organisationen, det är både på stort och smått, hur de kan påverka. Och det driver mig oerhört mycket, att man inte ser sin egen förmåga, sin egen påverkningskraft. Att jobba med de här människorna och organisationerna eller aktörerna ute i samhället, alla nivåer, att det är som att ge dem superkrafter till att se på sig själva med nya ögon i vad de kan faktiskt åstadkomma och vad de kan göra. Och det är en enorm drivkraft för mig. Om vi börjar med den kanske hårda och krassa sanningen. Det är inte särskilt klimatsmart och miljövänligt att bo på en ö. Så om vi bara lägger liksom grundlinjen där, och nu kanske folk blir helt tokiga av men vadå, varför ska inte det vara smart och hållbart? Så att det är för att allting måste komma till oss. Det vi inte kan producera själva måste komma hit. Det vi inte kan göra oss av med måste bort härifrån. Det är därför det blir liksom så otroligt viktigt att hur transportkedjorna sker när saker och ting ska till Åland, men också när de ska härifrån och i vilken form. Så därför blir det också väldigt viktigt vad man lägger energi på i det här förberedande arbetet i transportkedjorna. Så att kan man göra någonting mindre skrymmande så tar det ju liksom mindre utrymme på färjorna och då får man in mera. Så logistik, där måste vi tänka. Hur är farlederna planerade? Hur åker saker och ting? Så att ja, sjöfarten på Åland är en av de största utsläppskällorna. Så att där i ligger att det är inte särskilt klimatsmart att bo på en ö. Därför blir det också väldigt intressant att hur kan vi göra en klimatsmart ö? Hur kan vi göra en energismart ö? För om vi kan göra det på en ö, då finns det ingenting som säger att, eller håller någon annan tillbaka från att vara ett energismart landområde. Energi är ju också en del av att möjliggöra för oss ett bekvämt liv. Men vi kanske behöver hushålla med den på ett bättre sätt för att uppskatta den på ett, vad den faktiskt är, en fantastisk resurs. Och i att leva mer minimalistiskt i hur vi konsumerar energi, men även allting som kräver energi för att vi ska kunna konsumera det, så blir det ju att vi uppskattar det på ett helt annat sätt. Och det tror jag många skulle må väldigt, väldigt bra av. För konsumtion är inte vägen till lycka. Och jag vet inte hur många studier och forskningsresultat som behöver göras ännu för att fastställa det. Det här har man vetat i många århundraden, att material och ting gör oss inte lyckliga. De underlättar vår vardag, helt klart. Och de sätter guldkant på det. Men det är exakt det de ska vara. Guldkanten, inte det konstanta. Så det är inte bara att vad kan jag göra på hemmaplanen? Att visst, absolut, energieffektivisera sitt hus är en väldigt bra startpunkt, absolut. Men samtidigt så tycker jag, eller det ser jag till och med, det är inte ens någonting jag tycker, utan
Det är desto mer. Jag ser det på samhället och de jag är ute och pratar med, att de vill ha ett ledarskap. Alla sitter och väntar på att den här någon ska vara först, någon ska göra det här, någon borde styra upp det här, någon, hela tiden. Så här. Varför kan man inte gå till sig själv och tänka att men jag vågar prova, att jag vill prova och prova att kanske det blir fel, kanske att det blir helt galet och det kanske kostar jättemycket pengar eller att det blir ett enormt tidsslöseri eller mer resurser. Men det handlar om att våga, och jag tror att som enskild individ eller aktör eller förtroendevald att våga göra någonting som de före inte har gjort. För att alla fina ord har sagts om hållbar omställning. Allting, vi har datan, vi vet bättre idag än vad vi gjorde för 10, 20, 30 år sedan. Vi har alla verktyg, men viljan till att faktiskt utforska hur vi ska använda de här verktygen, hur vi ska sätta de här orden, de fina orden som har sagts, alla löften som har givits, alla mål som har satts upp, de saknas. Och det är just det här ledarskapet, någon som tar vid och faktiskt bara, men vi provar gå åt det här hållet. Att våga gå dit ingen annan har gått. Att våga göra de felen så att andra inte behöver göra dem. För det kommer bli fel. Det kommer gå tokigt och galet. Och det måste det få göra. För vi är i grund och botten bara människor. Att vi måste få göra fel, och vi måste också kunna låta andra få göra fel för att vi själva ska kunna göra bättre. Det är lätt att sitta och peka finger på att någon annan kunde ha gjort det smartare. Men vad bra, då vet vi det. Liksom, att då kan vi själva gå och göra det smartare. Jag tror att för hela det här omställningsarbetet så kan vi gå till oss själva. Att hur bidrar jag med mina kommentarer? Är jag med och faktiskt driver på någonting? Kan jag kanske ställa upp i att ta ett förtroendeuppdrag? Kan jag kanske vara med i min hembygd i byalaget och göra någonting annorlunda, komma med ett förslag utan att man känner att man riskerar att bli påhoppad på nätet eller på hemmaplan eller i butiken. Vi är så rädda för att göra fel att vi hellre gör ingenting. Och det har vi inte råd med. Vi har inte råd att sitta och bara vara aktörer som inte gör någonting medans glåporden faller och det hårda klimatet för diskussioner i hur vi ska ställa om bara blir smalare och smalare. Om 30 år så är jag med stor övertygelse säker på att vårt energisystem ser väldigt annorlunda ut. Det är inte att vi har enskilda energipunkter längre eller energiproduktioner, utan vi är alla en del av ett energiekosystem. Att det finns under vissa perioder av året så har vi de punkter i det här energiekosystemet som är väldigt, väldigt starka. Till exempel på sommaren så har vi väldigt mycket solenergi. Och sen under vinterhalvåret så ser vi att vindenergi går upp kraftigare. Men sen är det också den här frågan om att hur ska vi lagra den här energin? Och här tror jag att innovation och teknik har nått långt bortom vad vi ens kan börja med att föreställa oss. Jag tror vätgas till exempel är någonting som har blivit väldigt normalt. Men jag tror också de här batterierna har blivit mindre, att vi ser en helt annan teknik inom det, komprimerat och liknande. Att husen är mer självförsörjande, men de är samtidigt att man delar energisystem och energiproduktion med sina grannar. Jag tror elnätet, hur energi och el, också värme då, hur det distribueras ser annorlunda ut. Att vi är
ännu mera kollektiva i vår konsumtion och vår produktion. Vi är sårbara som enskilda, men vi är väldigt starka tillsammans. Och det tror jag är fundamentalt oavsett vad det handlar om i framtidens liksom hållbara samhälle. Där energi bara är förhoppningsvis en liten del som man tänker på.